plus konstanten med omvänt tecken. X är lika med halva koefficienten med omvänt tecken plus minus roten ur halva koefficienten i kvadrat plus konstanten med omvänt tecken. X är lika med halva koefficienten med omvänt tecken plus minus roten ur halva koefficienten i kvadrat plus konstanten med omvänt tecken. X är lika med halva koefficienten med omvänt tecken plus minus roten ur halva koefficienten i kvadrat plus konstanten med omvänt tecken. X är lika med halva koefficienten med omvänt tecken plus minus roten ur halva koefficienten i kvadrat plus konstanten med omvänt tecken. Så vackert.